Ti. Sådär. Ready for action. Sen det låter mycket, ja, det låter lite av kylskåpet. Jag sitter faktiskt igen när jag spelar in den här videon på min dagliga verksamhet i köket. För det är den enda platsen som är tom. Och det är en någorlunda vit vägg, men det är inte världens bästa ljusmöjligheter. Det är därför jag ser lite konstig ut i ansiktet i färgen. Hej och välkomna tillbaks till Funktionsvardag. Jag heter Sofia och här på YouTube-kanalen, som flera av er säkert känner till, pratar jag om mina NPF-diagnoser, alltså mitt handikapp. Och för er som är nya här på kanalen hälsar jag hjärtligt välkomna. Idag tänkte jag, nu kör vi egentligen prata om mig själv. Eller egentligen inte riktigt, utan lite annat perspektiv. För snart är det nyår, nytt år. 2020 har verkligen gått fort och det har hänt mycket. Och i mitt liv har det hänt särskilt mycket med tanke på att jag har startat upp den här YouTube-kanalen. Men nu väntar 2021. Undrar vad det kan innebära. Nu brukar jag sitta och drömma sådär, undrar vad jag ska göra nästa år. Och det är väl det bästa, det här möjligheten att kunna drömma. Jag fick frågan för några dagar sedan. Har du något nyårslöfte, Sofia? Och jag funderade och funderade och tänkte, nej, för jag har haft en del genom åren. Sådana här nyårslöften som att det här året ska jag börja träna. Jag ska kanske springa eller börja på gym. Det har väl ganska många att man ska iväg och träna. Eller jo, jag borde nog gå ner några kilo nästa år. Jag har det som nyårslöfte. Men egentligen, hur många uppfyller de där löftena och hur viktigt är det egentligen att man tränar så där extremt mycket eller går ner massa kilo? Det viktigaste är väl att man mår bra som människa och inte försöker jaga någon man inte är. Så i år tänkte jag ha mitt nyårslöfte i att utveckla mig själv. Och då menar jag inte utveckla mig själv att jag ska bli smalare eller mer vältränad, utan kanske utveckla min personlighet och inte då att jag ska förändra den jag är, utan mer våga stå för den jag är, som jag pratat i tidigare videos om. Att jag mer ska våga vara mig själv och kanske göra fler saker som jag själv tycker är roligt. Våga sätta mig själv i centrum lite mer. Hihi, jag längtar redan till nästa år. Tänk så många serier jag kommer titta på, som jag älskar att göra, och massa annat roligt. För det är ju det i slutändan vi har att leva med, till oss själva och att vi själva ska må bra. Har ni något särskilt nyårslöfte? Någonting ni skulle vilja förändra hos er själva eller någonting som ni skulle önska er för nästa år? Kanske någonting ni skulle vilja göra, någon resa? Resor är ju något som är lite svårt de här coronatiderna. Och själv har jag flera önskningar om att få åka upp till Stockholm och göra lite filmade intervjuer där. Nu befinner jag mig i Skåne, så det är en bra bit från Stockholm. Och på grund av coronan så har jag ingen möjlighet att åka upp just nu. Även om jag hade tyckt det var jätteroligt. Så jag hoppas verkligen att någon gång under nästa år få ha en tur upp till Stockholm och göra lite fler filmer. För det blir ju lite enahanda att sitta här och prata för sig själv. Gång på gång. Hoppas ni står ut med den då. Men nu ska jag ta och packa ihop här och önska er alla en riktigt gott nytt år och hoppas att det nästa år blir lika bra som det här eller bättre om det här året, för det inte har varit så bra. Men jag önskar att vi alla får ett bra 2021 där vi vågar vara oss själva och inte jagar efter någon vi inte är. Tack och hej då!